står bakom datorn. Det är långt till din. Hej och välkomna till oss här på Lärarnas hus. Mitt namn är Kristina Alexandersson och jag är projektledare för Webbstjärnan. Idag så har vi bjudit in Marie Andersson, mer känd som Ö-pedagogen, eller på Twitter som O-pedagogen. Och hon ska prata om sitt arbete med att jobba med geocaching i skolan. Jag vill ändå inleda den här kvällen med att berätta att det här är ett samarbete mellan oss på Stiftelsen för internetinfrastruktur där jag jobbar och är ansvarig för skoltävlingen Webbstjärnan och Lärarförbundet. Det är väl det många lärare är medlemmar, fackförbund. Och vi har det här samarbetet för att stötta lärare i deras arbete med att jobba med internet i skolan. Och vi har fyra föreläsningstillfällen. Vi hade vår första igår. Den kan man fortfarande ta del av på webben. Den här sänds också på webben, så jag ska säga hej till alla er som sitter och tittar hemma. Hej. Och ni kan också ta del av den föreläsningen som jag höll igår i Malmö genom att titta på eftersändningen som ligger på webben. Vi kommer ha en föreläsning nästa vecka i Göteborg där Jakob Möllstrand pratar om sociala medier och sociala spel i undervisningen. Den kan man också följa på webben om man inte har tänkt att följa med oss ner till Göteborg. Marie kommer att prata om geocaching och jag vet ju, eftersom jag har följt dig ett tag nu, att du också är med oss i Webbstjärnan. Mm. Varför har du valt att vara med i Webbstjärnan? För det första, vad är Webbstjärnan? Du kanske kan berätta, vad är Webbstjärnan? Webbstjärnan är en skoltävling för att webbpublicera skolarbete. Så det handlar inte så mycket om teknik, utan det handlar om vårt pedagogiska arbete, att vi kan synliggöra det. Och det tycker jag har varit, jag har faktiskt fyra bloggar med i Webbstjärnan. Och jag tycker det är fantastiskt roligt att få möjlighet att visa, eller att eleverna får möjlighet att visa faktiskt vad de gör i skolan. För att när vi webbpublicerar, så jag brukar kalla det för att man öppnar upp mitt klassrum. Dörrar och fönster står på vid gavel och alla kan komma in och se vad vi gör i vårt klassrum. Och när vi då synliggör det här skolarbetet så blir elevernas arbete väldigt viktigt för dem. För att de helt plötsligt har deras arbete en betydelse och de kan liksom kommunicera kring sitt skolarbete. Och det är det som jag tycker är styrkan med Webbstjärnan faktiskt. Att vi kan få möjlighet att få en webbplats där som vi kan fylla med vårt pedagogiska arbete. För att alla mina bloggar jag har och det skolarbete som jag gör där är, det hade jag gjort i alla fall. Men ingen hade kunnat tagit del av det. Och det är en oerhört styrka. Så att, är ni intresserade av det här ska ni verkligen kontakta Webbstjärnan och starta igång en blogg. För det händer väldigt mycket spännande saker. Både för mig som lärare och för eleverna. Men nu ska du prata om geocaching idag. Och det har ju egentligen inget. Måste man blogga för att kunna geocacha, måste jag då fråga? Nej, det måste man ju inte. Varför har du valt att göra det då? Och jag vet att du kanske inte kommer in på det, så lika bra frågar. Jo, men alltså det, som sagt, jag har fyra bloggar och nu har det blivit så. Jag tror jag kommer starta en blogg varje gång jag börjar med något nytt arbete. Alltså det känns lite så, för att jag tycker att det är viktigt att vi delar med oss av vårt skolarbete. För att ni kan se vad jag gör och jag kan komma in till er och se vad ni gör. Och det handlar också om skolutveckling. Så att jag tycker att, ja, den här kvällen kommer också handla om skolutveckling. Och precis som när man bloggar så livesänder vi för att man ska kunna ta del av ditt arbete och för att kunna lära sig och inspireras av det. Så varsågod Marie, scenen är din. Tack. Ja, jag ska som sagt bara prata om geocaching i skolan. Och jag kommer berätta hela den här resan. Eller jag brukar alltid säga att jag gör resor. Jag gör verkligen resor. Jag gör internetresor och geocachingresor och sådär. För jag vet inte, av någon konstig anledning. Jag kastar mig in i saker och sen så får jag se vad som händer. Alltså när jag hittar lite roliga saker eller som jag blir nyfiken på, då vill jag liksom sätta igång och testa och se vad som händer. Först testar jag lite själv. Och sen så får eleverna och jag sätta igång och jobba med det här. Så att det kommer liksom bli en resa. Först kommer det bli lite, alltså vad är geocaching? Jag vet inte om alla vet det, så jag kommer berätta lite kort om det. Sen kommer jag berätta lite om vad det var som gjorde att jag faktiskt kom i kontakt med det här. Och en person som faktiskt inspirerade mig till att börja. Och kan vi verkligen göra det här i skolan? Det kommer jag visa och berätta, för jag tycker verkligen att vi kan göra det här. Jag kommer visa lite vad vi har gjort och vad vi håller på med just nu med det här med geocaching.
Så att det blir liksom en röd tråd från början eller till slut, det vet jag inte. Vi får se var det tar vägen. Geocaching, det är ju alltså många kallar det för att det är någon sorts form av modern skattjakt. Eller någon modern form av gömma nyckel. Det går ut på alltså att med hjälp av en GPS hitta olika såna här burkar eller cacher som det kallas för. Som ni ser, den som är här som ligger i min hand, och den är väldigt, väldigt liten. Men de kan se ut på väldigt, väldigt många olika sätt. Och alla de här cacherna, de kan befinna sig på de allra märkligaste ställen och väldigt vanliga ställen. Jag ska visa lite bilder. Det kan oftast är det plastburkar som ligger gömda någonstans runt omkring. Det här är en cache som ligger på Gotland, och den cachen som blev gömd först på Gotland, den allra, allra första cachen på Gotland, för jag är ju verksam på Gotland och bor på Gotland. På Gotland finns det ungefär 500 cacher som är gömda runt om på hela Gotland. Och som sagt, de här burkarna som ni ser innehåller väldigt mycket olika, och den här har legat tror jag nästan 10 år på samma ställe, för de ligger på exakt samma ställe, för de är utlagda med koordinater, så man ser det på innehållet att den har legat där ett tag, och det kan innehålla allt möjligt. Däremot ska det inte innehålla, man ska inte lägga i mat eller cigaretter eller sådana saker, alltså det ska ju ligga saker som är schyssta som ligger där i. De kan vara väldigt, väldigt små. Den ni ser till höger är en liten, liten magnetisk cache. Den här sitter på ett litet räcke på Gotland någonstans. Så att de är oftast, alltså de kan vara väldigt stora och väldigt små. Och de är väldigt kluriga att hitta. En del använder egna burkar. Här är en medicinburk som någon har använt. Som man har stoppat ner i ett rör som ligger. Vissa av de här som man gör hemma, de kommer oftast fukt i, så att man kan köpa andra burkar som är vattentäta också. Så, där. Så att det liksom finns en uppsjö av alla möjliga olika sorters cacher. Här är en av de första som jag hittade. Det är ett här stort PVC-rör egentligen som folk har lagt i. Där i ligger det kartor. Det här är en cache som kallas för en multicache. Först hittar man den här, i den ligger liksom en ledtråd, och sen får man hjälp av ledtrådarna fortsätta att leta sig vidare tills man till slut hittar den slutliga cachen. Så den här låg under en jättestor sten, och sen hade de grävt ett stort hål, och så var den så här stor. Så att det finns liksom en hel uppsjö av olika varianter. Det här är när jag är ute och geocachar med mina elever. Och den här bilden tycker jag är rätt bra, för att i en sån här cache också så ligger det en loggbok. Så när man kommer dit som geocacher ska man skriva i, man hittar på ett eget namn på en sida som jag ska visa sen, geocaching.com. Och då talar man om att man har hittat den här genom att signera den då med sitt namn och datum. Sen ligger de här bytesakerna, och det här tycker ju eleverna är jätteroligt. Att man liksom kan hitta en sån här grej, och sen har de liksom laddat fickorna fulla med lite gamla plastgrejer eller någon studsboll eller sådär. Så då är de redo, för att det är så att när man hittar de här så får man också byta. Så att om jag nu vill ha den här gröna, vad det nu är där i, då tar jag den. Men då måste jag då istället lägga i en likvärdig sak så att det aldrig blir tomt. Utan när nästa person kommer dit, då kan han eller hon också byta. Så det här tycker de är jätteroligt. I den där i botten ser man också att det ligger som en liten inplastad lapp, för det ligger oftast, det kan ju vara så att folk som inte håller på med geocaching faktiskt hittar de här burkarna. Man kan ju faktiskt snubbla på dem. Då står det oftast både på svenska och engelska att det här är en cache, och om du hittar den så var snäll och låt den ligga kvar, för att det är liksom ett världsomspännande nätverk. Så att man inte får flytta dem i och med att de är utlagda på exakta koordinater, för att man då ska kunna hitta dem med hjälp av GPS. Det här är då jag ska visa lite olika såna här loggar. Det beror ju på hur stor de här cachen är, hur stora loggarna är. Men här ser ni lite då att man har skrivit i då datum. Där är till och med någon som har skrivit i klockslag. En del skriver liksom någon liten kommentar. Och sen så skriver man i sitt nickname då. Man ser där, det heter Justis. Och den här svampen där är någon som heter Klivas och sådär. Så att man liksom har talat om att man har varit där. Sen måste man också gå in på en specifik webbplats som jag ska visa också. Så att man liksom kan registrera att man också har hittat de här cacherna. Och det här är den här cachen som, den första cachen på Gotland som den här loggboken ligger på. Så att den har varit med ett tag. Är de lite mindre så kan det vara såna långa pappersremser som man liksom bara snurrar ihop och kanske stoppar ner då i något litet, den här lilla cachen.
Och som sagt, det är alltid viktigt, och så gör jag med mina elever också. De måste liksom signera, och jag ska berätta lite sen hur, hur vi har delat upp mina elever. För de är 27 stycken, mina elever, så de är ganska många, så det går inte att ge och kanske ett helt gäng. Här är vi också ute, och som sagt, den här bilden får vi visa också att man är ute i alla väder. Det är ju bara att klä på sig och sticka ut. Och det här är också en bild på det här, att samarbeta, för det tycker jag också är väldigt viktigt här med geocaching, att man är ute och samarbetar. När jag har varit ute och geocachat så var det jätteroligt i början att hitta de här burkarna. Det var jätteroligt. Det är det fortfarande, men idag kan jag uppskatta med att man kommer till oftast väldigt intressanta platser. För många av de här cacherna är utlagda kanske på en historisk plats eller en vacker plats, eller det är en specifik plats. Idag blir jag inte riktigt lika överlycklig varje gång. När jag hittade den första var jag överlycklig. Det var så här, ja, jag har hittat en cache, det är helt fantastiskt. Och jag menar, jag har inte kollat upp det här nu innan, men det ligger säkert flera cacher kanske här på Stora Essingen, så att det är bara liksom gå ut och leta. Men för ungarna är det ju fortfarande det här roligt att man får hitta den här skatten. Det är ju jätteroligt. Så det finns väldigt många bitar i det här. När jag började då, så använde jag min mobiltelefon där längst bort till höger, för då hade jag inga GPS:er och jag hade inga iPadar och ingenting, och jag är så där att ska man undersöka någonting, då får man liksom köra igång och så får man testa. Och det enda jag hade att testa med då, det var min mobiltelefon. Och då laddar man ner en app och så kan man använda den då. Idag använder vi inte så mycket min mobiltelefon, utan idag använder vi GPS:er och iPadar när vi är ute. Och jag har tagit med mig några GPS:er om det är någon som liksom bara vill titta och se sen hur det ser ut. Och i och med att de är så många sen, så som sagt var, så har jag delat in dem i mindre lag. För det går liksom inte att vara 27 stycken kring en GPS. Det skulle till och med vi som är vuxna tröttna, för då ser man liksom ingenting, utan man behöver ha det här. Och man då behöver liksom ha ett sånt här nickname eller ett medlemskap på det här geocaching.com. För då kan man också ladda ner koordinaterna. Ni skulle kunna gå in idag och titta på geocaching.com och hitta de här cacherna, men ni kommer inte åt koordinaterna. För de måste man liksom vara medlem för, eller med i det här nätverket. Och den här bilden tog jag en gång då när jag första gången själv skulle testa det här med iPad, om det verkligen funkade. Och det funkade jättebra. Det där är min GPS. Och det som är, som sagt, är lite häftigt, är att man kommer till dessa fantastiska platser. Man tycker det är, man har sett det mesta, men här kom jag och min man, vi var ute, och då kom vi till ett ställe här som vi har gått bara liksom 50 meter runt om det här stället, men vi har aldrig varit på själva den här platsen. Då var en man som heter Jakob Dubbe som byggde ett fantastiskt ställe där, ett stort hus där bara pelarna står kvar idag, och han har byggt liksom en gravkammare där han har begravt sina döttrar, och det står kanoner, och det är helt fantastiska ställen. Och det är väldigt lärorikt, tycker jag, att geocacha. Jag har själv lagt ut egna cacher i Visby. Jag har lagt ut 6 stycken med ett Pippi Långstrump-tema, för Pippi-filmerna spelades ju in i Visby. Så jag har lagt ut 6 stycken olika på olika ställen där man har spelat in olika sekvenser från filmen då. Och då har jag liksom, i och med att jag har lagt ut egna caches, så skriver varje gång någon har hittat dem, så skriver man kommentarer att nu har jag hittat den där, eller det här var en rolig cache, eller lite sådär. Och jag upptäckte också att det är väldigt mycket folk som semestrar, eller att man går inte med i en guidad tur i Visby, utan man går runt och geocachar. För då kommer man liksom till häftiga, intressanta ställen. Så att det är jätteroligt är det. Sen är inte alla ställen jättehäftiga, men man kommer liksom till nya platser. Och de här platserna, det här är förresten, det kan jag säga, det här är, om ni kommer ihåg Pippi-filmen, när hon rider i den här allén. Det här är Pippi-allén, för jag har lagt ut en cache som heter Pippi-allén. Fast den är väldigt igenväxt idag, den är liksom lite förkortad, för att den fortsätter åt det här hållet så här, men här är liksom byggnader idag. Men jag tänker inte avslöja var den ligger, för den är riktigt klurig än. Och det är jätteroligt när alla skriver så här, nu är jag här för tredje gången, men jag har inte hittat den ännu. Men till slut så brukar de hitta den, och ibland så när de har hittat eller letat många gånger, då brukar man har kommunikation mellan varandra, då kan jag skicka ett mejl liksom och säga att men du, tänk på det här, du kan få den här ledtråden, och sen kommer men nu hittade jag det. Men just det här också, att man kommer till väldigt många olika ställen, man liksom är ute i skogen till exempel, och man
man lägger inte cache kanske rakt ner i en bunker så här, men det kanske ligger precis i närheten. Den här bunkern ligger också på Gotland med högt upp, jättehäftig utsikt liksom över hela Östersjön. Så att, ja, det är jätteroligt, och då måste man ju liksom undersöka det där då när man kommer dit också. Så att jag blev ganska äventyrlig. Jag har inte varit en äventyrlig person, men jag tycker att jag har blivit mer äventyrlig nu när jag faktiskt geocachar än vad jag varit tidigare. Och det här kanske inte är så äventyrligt, men har i alla fall också det här liksom att ut och paddla, och när man är ut och paddlar då kan man liksom hoppa i land någonstans, för då har man kollat innan att men här kanske det ligger en cache någonstans. Och jag fick klättra upp för en brant sluttning, men jag hittade inte den där cachen. Men det blir liksom i alla fall ett äventyr, och man kommer ut och hittar väldigt roliga platser. Det här är en pir i Kivik som vi också höll på och letade länge och väl, och till slut så hittade vi den där cachen. Mm. Och de, som sagt, de ligger på alla möjliga olika ställen, de här cacherna. Oftast, de flesta som man hittar, det är ju ändå liksom lite sådär att det ligger under någon sten i skogen, eller det ligger, den kanske hänger upp i ett träd, eller ja, lite sådär. Jag vet inte om ni ser riktigt här, men här uppe så ligger det till exempel som en sån här liten gammal filmburk som man har lagt liksom bakom en vägskylt. Eller under buskar. Så det finns alla möjliga ställen, och så är det med min, den här Pippi-allén. Den är jätteklurig. Jag tror inte att ni skulle hitta den. Men det är också det här lite att ju mer man geocachar och desto fler olika cacher man stöter på, så förstår man till slut att det handlar inte bara kanske om en plastburk, utan det kan vara mycket fiffigare än så. Och det finns liksom såna här butiker på nätet där man kan köpa såna här riktigt fiffiga cacher. Du undrar hur mycket ledtrådar man får. Det är lite upp till den som lägger ut geocachen. Jag har varit så elak så jag har inte lagt ut några ledtrådar alls. För jag tycker själv när jag geocachar att det är lite roligare om det ska vara lite klurigt. Inte bara att man under stenen, och sen går man under stenen och så har man hittat. Då, man vill ha den där utmaningen. Så att det är lite upp till var och en. Men som sagt, så det finns alla möjliga varianter. Och som sagt, det... Som ett sånt här ställe till exempel, den kan ju ligga var som helst här. Den kan ju liksom ligga i huset, på huset, bredvid huset, i stenarna. Den kanske hänger i någon av de här. Alltså, när man går med GPSen så vet man att när man kommer till det här huset, då nollar den liksom. Man vet att det är någonstans där. Sen är det liksom bara att börja leta. Och jag återkommer till det, men det är en tjej som har inspirerat mig. Hon brukar säga att man ska pilla på allt, och det är verkligen så. För ibland kan man stå där och tycka att men den måste ju vara här, men man måste pilla på allt. Man måste börja lyfta på grejer och sådär för att till slut kunna hitta det. Inte alltid, men oftast är det faktiskt så. Så att det är väldigt spännande. Sen är det ju så också att vissa cacher får man koordinaterna direkt på den här sidan, och så matar man in den i GPSen och så går man och letar och så hittar man den. Sen finns det andra sorters cacher som kan vara kallat för mystery eller kanske multicache. Då måste du kanske lösa ett problem hemma innan. För du kanske måste lösa för att få ta på vissa, alltså på koordinaterna. Du kanske bara har vissa siffror i en koordinat, men vissa är liksom borta. Då måste du lösa det. Den här gjorde min systerdotter Vilma. Hon löste den här genom att det var det här man fick upp när man kom till den här beskrivningen på cachen. Det är en sån här semafor eller vad det heter. Och då var man tvungen liksom att lösa det här. Ja, då var man ju tvungen, vad var det här? Och så var man tvungen att gå ut på nätet och hitta någonting som kunde lösa det här då. Och så satt vi hemma och klurade först med det här. Tills vi till slut fick ta på de rätta koordinaterna. För det är liksom både bokstäver och siffror det här egentligen. Men det får man ju inte gratis, utan man får jobba lite. Och de här tycker jag är roligare än att man bara får koordinaterna och så går man liksom rakt på och så hittar man dem. Då får man klura. Och det här tycker jag också passar bra i skolan. Alltså det är ju problemlösning på olika sätt. Så att de där är jätteroliga. Och vissa då löser man och vissa får man vänta. För vissa kanske man inte kan gå och hämta, som nu när det är vinter till exempel. Då kanske du inte kommer åt den, eller... Det kanske ligger ner vid hamnen någonstans, och då är det blött och det är halt och så där, och då kan du inte springa ut på någon pir eller. Alltså det, ja, så vissa får man liksom samla på sig tills det blir lite sommar igen eller vår, så att man kommer ut. Så här ser sidan ut i alla fall. Geocaching.com. Ja, ni ser högst upp där uppe, där står det sign in eller att man registrerar sig. Sen kan, när man kommer in på de här sidorna, kan man längst ner på den här sidan kan man välja språk också, så man kan göra om det så att det står på svenska.
Och då går man bara in och så anmäler man ett, här heter jag fotografen med 2 T. Och då hittar man på ett sånt här nickname. Och sen så liksom är du med där. Och sen då, när du har det, då kan du komma åt alla de här koordinaterna. Och då är det liksom bara att ladda ner dem till GPSen och sen är det bara att köra. Så att, och det finns, ni ser där, det är ju liksom en video här uppe om man nu vill kolla lite sådana här korta. Så det finns mycket information här. Så att testa i alla fall. Ni kan i alla fall skapa kanske ett konto och se vad det är. I de här cacherna ibland ligger det lite spännande saker. Man brukar kalla det för sådana här spårbara objekt. Det finns en som kallas, eller ja, det finns säkert fler, jag är ingen expert, jag kastar mig in saker, jag lär mig under tiden. Men Geocoin är bland annat en sån sak. Om ni tittar på den här bilden så ser ni precis här så är det som, jag har tagit bort ett nummer där. Här finns det alltså ett nummer på den här så att jag kan spåra den här. För de här föremålen, de ligger i en cache och när jag hittar dem så kan jag välja att ta med mig den. Och sen så flyttar jag den, vi säger att jag hade hittat den där nu på Gotland, så tar jag med mig den hit till Stockholm. Och sen hittar jag en ny cache här, då lägger jag liksom i den nya cachen. Då är den här ute, alltså de är ute och reser egentligen kan man säga. De har liksom olika uppdrag och varje sån här spårbart objekt har liksom en egen sida på den här geocaching.com-sidan. Så man kan, vissa av de här har ju liksom ett mål, att jag ska åka till... Ja, alla de här städerna eller jag ska komma tillbaka hit innan det och det datumet eller så där. Jag stött på några som vill tillbaka, alltså det var med en sån här OS-ringa, den ska tillbaka till London nu när det startar liksom. Så det finns en uppsjö av det. Och de är rätt roliga och liksom flytta och följa och se liksom vad de ska ta vägen. Det här är egentligen samma sak, en trackable heter, och det är också precis samma funktion då att alltså de ska ut och resa och oftast också sitter det på de här liksom att hittar du den här av misstag så liksom låt den vara eller och ibland så står det också exakt liksom vilket uppdrag de har. Så hittar man en sån här så kan man ju liksom gå in och kolla vad den har för uppgift innan man kanske för den vidare. Det här har vi gjort med mina elever, jag ska visa det sen också, så den har också ett uppdrag. Så att, och här ser jag mycket också en vinst med det här att använda det här i skolan. För då kan man följa det här på en karta. Då har man ju liksom geografi helt plötsligt. Så det finns väldigt mycket att plocka in i skolan. Sen är det så här att när man laddar GPSen full med koordinater och så åker man ut. Och sen kommer man inte alltid fram till den man hade tänkt att hitta. Det här var nu bara för någon månad sedan på Gotland. Alltså vi kom inte fram för det var så mycket vatten. Det var så högt vattenstånd. Vi vet att den, liksom, den ligger bara här utanför. Men vi kunde liksom inte komma dit. Och det här kan ju vara bra också om man ska jobba med eleverna, att man faktiskt kanske först kollar att man faktiskt vet var de ligger och att man vet att de finns där, för ibland försvinner de också. Det finns ju faktiskt de som tar cacherna och sen är de borta. Men att man liksom förbereder sig och kollar att man själv vet var de ligger, för det har jag varit med om också, att jag har liksom åkt ut med eleverna och sen har inte jag själv vetat var de har varit. Och det är inte så kul. Jag kan ta det som vuxen att jag inte hittar dem, men de tycker inte att det är så där jätteroligt. Samtidigt som det kanske är bra att lära sig också att man hittar dem inte alla gånger. Så att det är lite spännande. Man vet liksom aldrig vad man ska möta när man håller på med geocaching. Här är, jag vill presentera Ann-Charlotte Killer. Det är hon som har gjort att jag står här ikväll egentligen. Det var så här att för 1,5 år sedan så mötte jag Ann-Charlotte Killer första gången. Ann-Charlotte Killer var nominerad till Guldäpplet år 2010. Och då var jag på Skolforum. Och då är det så där att eftersom jag också har vunnit Guldäpplet så ska man göra en film då om sin, alltså en nomineringsfilm. Och då hade jag sett den här filmen innan. Jag tyckte det var jättehäftigt. Hon var ute liksom med sina förskolebarn i Göteborg och geocachade med dem. Och det är så roligt att se liksom de här filmerna, de här tultar omkring med sina gula västar och liksom de är ute och geocachar och följer. Och jag tyckte det lät jättespännande. Det var verkligen så här, nej men vad häftigt. Liksom, med moderna verktyg och sen ut och jobba med det här. Så att jag träffade Ann-Charlotte som bara snabbast efter den här prisutdelningen där på Skolforum. Och vi pratade kanske i 2 minuter så där liksom bara, för det var mycket folk och de ville prata med henne och sådär. Och då var jag så här att men det där vill jag testa. Så kan förskolan, då måste väl vi i skolan kunna. Och jag är gammal barnskötare, jag jobbar på dagis förut. Jag tyckte att
det där måste vi kunna göra i skolan. Så hon gjorde mig liksom nyfiken på det här. Och hon är verkligen expert när det gäller geocaching i förskolan. För att jag kan inte förskolans läroplan. Men det kan hon. Och nu vet inte jag hur många av er som är förskollärare kontra lärare. Men alltså är det någon som är intresserad av förskolan så ska ni verkligen kontakta Ann-Charlotte. Hon har ju också gjort, och jag, nu vet jag inte om jag säger rätt. Men jag tror att det här är hennes PIM-5. Jag är ganska säker på att det är det. Den heter Geocaching, en lärande lek. Och den kan ni bara googla på så kommer, då hittar ni den adressen. Och den är så himla bra den här, tycker jag. För att på sidan här så ser ni ju liksom hela vägen. Först är det då en bakgrund till ja, vad är geocaching och vad man behöver. Där försvann den. Hur man kommer igång, och här kan man ju klicka antingen att det blir en text eller så kan man ju se en film. Jag gillar nämligen filmer, jag tycker det är jobbigt att läsa text, jag tittar gärna på filmer. Nu försvinner den här musen här. Eller pilen. Va? Så, okej. Och hur man gör när man söker efter cacher och också en film då. Och hur man gör när man loggar sina cacher. Så jag tänker inte gå igenom det ikväll, utan är ni intresserade så kan ni bara kolla på Ann-Charlotte Killers filmer här. Och sen följer det liksom hela vägen ner då. Från dator till GPS, hur man gör när man laddar liksom in. Den är jättebra. Och här spelar det ingen roll om man är här, alltså om man jobbar i förskolan eller om man jobbar i skolan, men liksom väldigt ja, det liksom är bara att gå in och kolla hur man faktiskt gör. Och som sagt, vill ni ha kontakt med Ann-Charlotte så jag vet inte om det finns några uppgifter där, men alltså, då vet ni i alla fall hennes namn. Och som sagt, jag blev jätteinspirerad och sen liksom blir det nästan så att barnet i sig själv växer. Det var kul liksom att gå på skattjakt. För det är väldigt roligt. Så att det är hennes förtjänst att att mina elever egentligen får jobba med geocaching och att jag själv också då började med det här. Och nu är inte jag sådär så att jag springer ut så fort jag åker någonstans så har jag min GPS med och letar efter geocaching. Så är det inte. Men alltså, jag tycker att det är roligt om man försöker passa på när man är på lite olika ställen att hitta olika geocaches. Sen är det inte alltid så lätt, för ibland ligger de mitt ute på, inte vet jag, Hornsgatan, och där är det andra människor också. Så att och man får ju liksom vara lite försiktig också, att man inte liksom ska avslöja vad man håller på med. Så att det är lite spännande. Det där är då jag som inte är så äventyrlig. När jag då hade träffat Ann-Charlotte då ville jag ju testa. Och det här är då när vi var, det var jag och Åsa Kronqvist, även känd som Ugglemamman. Vi var på Framtidens lärande förra året. Och Åsa har skrivit ett så roligt blogginlägg om den här framtidens lärande, för att hon skriver just det att helt plötsligt försvinner liksom, det försvinner folk hela tiden, för att det var väldigt mycket folk som geocachar. Så från den här liksom, konferensen så försvinner alla iväg för att geocacha. Så här är en brygga under Nacka strand tror jag det heter. Ja, du kände igen det. Ja. Så det var liksom bara att plocka av sig skorna. Och sen, det var inte så här så att det var en liten brygga. Utan liksom jag fick komma in här och så fick jag liksom gå. Alltså det var ju ända bort till väggen där borta. Det var jättelångt bort. Och Åsa, hon hejade på mig där och sen in med GPSen. Och sen låg den här cachen en bra bit in där bara. Så att det finns väldigt mycket spännande grejer. Och som sagt, jag har blivit lite modigare. Jag klättrar under bryggor och jag klättrar i berg också. Lite sådär. Det här är också med Åsa i Kristianstad. Där vi var liksom. Och när jag höll på med det här också med geocaching så var jag verkligen så här att ja, men det här är ju, alltså, för mig blev det nästan så här, ja, men det här är ju svenska. Alltså, jag började liksom tänka mig så där som lärare att det här är svenska, det här är matte, det här är geografi. Alltså, jag bara tänkte att det här måste vi liksom kunna använda i skolan. Verkligen hela tiden. Och jag liksom bara gick och funderade länge och väl på det där. Och i samband med det här så på Facebook, jag hänger lite på Facebook och där finns det också såna här olika Facebookgrupper. Det finns någon som heter Geocaching Women och det finns Geocaching i Sverige. Jag har startat en grupp som heter Geocaching with Children. Då kom jag i kontakt med en tjej, hon jobbade som fritidspedagog och jag vet inte, jag kommer inte ihåg var det var någonstans i Sverige, men hon jobbade där och då hade hon kommit i kontakt med, alltså med sin rektor som tyckte sådär att, ja, vadå, för hon höll på med geocaching på fritids.
Och då tyckte han eller hon, jag vet inte var, vem hon eller han rektorn var, men liksom, ja, vadå, är det där någon sån här grädde på moset aktivitet? Ni kan hålla på med en grädde på moset aktivitet. Och jag blev liksom lite så här irriterad när jag hörde det där, att någon rektor hade liksom uttalat sig så här, vadå geocaching är någon grädde på moset aktivitet. När jag liksom hela tiden gick omkring så där med läroplanen i bakhuvudet, att ja, men det här är svenska och det här är geografi och det här är matte och det här kan vara bild och så där. Så att, ja, jag blev liksom lite irriterad, satte mig och läste liksom läroplanen från perm till perm, mer eller mindre. Och sen så bara plockade jag egentligen utifrån det centrala innehållet i olika ämnen. Olika ord som jag tänkte att det här har på något sätt med geocaching att göra. Och jag vet inte om ni har sett det här Wordle, alltså ju fler ord desto större blir själva ordet. Som ni ser på bilden är det jättestort, det betyder att bild har liksom kommit med väldigt, väldigt många gånger. Och det är ju massor med saker här, idrott och hälsa, man jobbar med skriftliga instruktioner, man är ute i naturen, man har fysisk aktivitet, man jobbar med skala, man jobbar med läge. Man orienterar sig, man jobbar med decimalform. Alltså det är hur mycket skola, undervisning som helst i det här. Så att jag kontaktade den här tjejen då. Att sa att det är ingen grädde på moset aktivitet vi håller på med. Utan det, ja, nu jobbar hon på fritids, men alltså det här kan vi hålla på med. Och liksom vi kan ha det i ryggen att det är inget latcholajban grej. Även om det är latcholajban, för de flesta ungarna tycker att det är latcholajban. Och det är viktigt att man har det i ryggen så att säga, att det är förankrat i läroplanen. Enligt mitt syn, eller enligt min syn att se det, så är det. Så när jag hade gjort det här då, så tänkte jag så här att ja, men då är det bara att köra igång egentligen. För då hade jag liksom ändå testat själv, läst läroplanen verkligen jättenoga. Och då tänkte jag, då är det i alla fall ingen som kan komma och säga sen att jag inte kan göra det. Sen vad det blir av det, det var ju liksom en annan fråga. Ja, och de här ämnena är det som jag tycker sticker ut utifrån mitt sätt att se det. Sen skulle ni titta på det, kanske är det något annat. Men det är geografi, för att jag ska visa det sen att man kan jobba med kartor. Sen är det historia, i alla fall på Gotland är det väldigt mycket historia. För vi kommer väldigt mycket till mycket historiska platser egentligen när vi kommer ut. Och varje sån här cache har en kortare eller längre beskrivning om den här platsen. Matematik, det är problemlösning. Man är ute och uppskattar avstånd. Just nu håller mina elever på att jobba med grej. Då håller vi på att jobba med skala. Ja. Svenska jättemycket. Jag ska visa det sen också. Engelska finns också möjlighet. Idrott och hälsa är väldigt, väldigt mycket. Och bild. Så att det är liksom, ja, det finns där. Och som sagt, då kände jag så att då var det bara att sätta igång. Och då hade jag som sagt inga GPS, utan jag hade min mobiltelefon. Jag laddade ner en app ifrån och tänkte att nu testar vi. Och då när jag testade med mina elever här, för det här är några av mina elever på vår skolgård. Då var inte vi med i den här geocaching.com, utan jag ville liksom testa hemma på skolgården. Så att jag fick liksom gå med min GPS och så fick jag liksom gömma en burk någonstans. Och så fick jag ta ut koordinaterna där och så fick jag liksom lägga in det i GPSen. Så då hade jag gömt en 2-3 stycken på skolgården. Och då gjorde jag det liksom som en tipspromenad. Eller inte tipspromenad, men det var i en cache så var det en specifik uppgift. Och så gjorde vi den där. Och sen längst ner på pappret där så fick de nya koordinater. Och så fick vi knappa in det i mobilen. Och så fick vi liksom en ny position. Och så var det liksom bara att gå och leta tills den nollade då, så att säga. Och sen i den cachen så fanns det nya uppgifter som vi skulle göra och sen fick du nya koordinater och så höll man på. Och så kan man ju också göra. Man behöver ju inte göra så som jag gör, att man är med i det här världsomspännande, utan man kan göra det hemma på skolgården eller i skogen eller vad man nu är. Och då får man själv bara ta ut koordinaterna och det är liksom inga problem. Så det var här vi började och de var väldigt intresserade i alla fall. Jag hade väl någon elev som var så där att nej, det där verkade inte vara så kul att vara ute och gå liksom i skogen över och så där. Men de var på i alla fall. Och jag ska visa en filmsnutt. 5 meter. 1 meter. 5 meter. Ja. Vart, vilket håll? Och sen måste man röra på sig så att den är så... Åh, vad är det? Är det svårt att hitta den? Ja, ni får se. Så du släpper på en pin. Ja.
Här var de ju väldigt många. Här var de säkert 10 stycken. Och då blir det så att det är någon som går tycker det är jätteroligt längst fram och sen kommer de andra. Men de var ju ändå nyfikna på vad som skulle hända. Och redan här såg jag då att 10 stycken med liksom en telefon eller GPS, då är de för många. För då tappar man i alla fall minst hälften redan från början. Men efter vi hade gjort det här då, så pratade jag med mina elever och liksom, funderade eller pratade med dem och frågade, vad tyckte ni nu då? Ja, men de tyckte det var jättespännande, det var jättekul och det var ju fantastiskt. Så det här liksom ville de fortsätta med. Och det var då jag kände så att och jag ville inte bara vara på skolgården. Alltså jag ville inte det, utan jag liksom ville någonting mer. Och då var då jag funderade på att lika väl som jag geocachar och kan hämta koordinaten från det här geocaching.com, så borde ju eleverna kunna göra det. Sen har jag ett problem, ska jag inte säga. Jag ser aldrig något hinder, jag ser möjligheter. Men alltså, jag jobbar typ 1,5 mil ifrån Visby ute på landsbygden. Så rent logistikmässigt är det ganska svårt att geocacha. För det finns 2 geocacher precis i närheten av skolan. Sen måste jag liksom ta mig med bil om jag ska komma någonstans. Och som tur har jag en kollega på fritid som hjälper mig. Så vi är 2 stycken liksom som fyller våra bilar, så får vi åka iväg. Men det skapar ju, alltså, ibland så önskar jag att jag bodde eller jobbade i Visby. Då kunde man gå eller cykla eller hoppa på en buss. För där jag jobbar finns det inga bussar. Alltså jag jobbar mitt ute där det går en buss på morgonen och sen kommer den tillbaka på eftermiddagen. Så att det är inte så enkelt. Men jag tänkte att men det där måste funka. Så vi körde igång och då tittade jag bland annat på det här då med övergripande mål och riktlinjer, just det här att skolan ska ansvara för att varje elev efter genomgången grundskola kan använda modern teknik som ett verktyg för kunskapssökande, kommunikation, skapande och lärande. Och då tyckte jag att det här passade väldigt bra in med modern teknik, för det står inte vad modern teknik är, men för mig var det då först och främst att jobba då med GPSer som modern teknik. Jobba på nätet genom att man då är ute på nätet på den här geocaching.com och att man liksom kan ladda ner därifrån och vara verksam i ett nätverk på riktigt. Det är inte liksom en skoluppgift om man ska kalla sig, utan det är på riktigt. Och i och med att jag har jobbat förut med bloggar och sånt där, så kände jag så att det här borde vi ju liksom, då geocaching faller verkligen in här. Och det är ju det med kunskapssökande, för de får ju väldigt mycket information om de här platserna. De kommunicerar på den här webbplatsen geocaching.com, plus då att för jag bloggar om det, jag ska visa det sen också. Så de kommunicerar ju om geocachingen där. De skapar, för jag ska visa lite sen vad de gör nu. Och de lär sig liksom en hel del, så jag tyckte att det var liksom bara att köra igång i lite större skala. Och en del kan jag tycka sådär, vadå modernt, det är inte så viktigt. Men jag menar, övergripande mål och riktlinjer, där står att vi ska jobba även med matte och engelska, NO, SO, lika väl som det här står. Det är lika viktigt som allt det andra. För en del kan tycka sådär, vi ska inte hålla på med så mycket med det där, men det ska vi. Och det kan vi liksom inte komma undan. Vi ska jobba med modern teknik i skolan. Och sen hur vi gör det är ju upp till mig som lärare eller er som lärare, men jag har valt bland annat det här då. Och som sagt, de är 27 stycken elever i min klass. Och som sagt, 10 stycken då runt en GPS, det föll bort ganska fort. Och det var ganska bra att testa så där först på skolgården och se vad som hände, så att man liksom kunde fundera lite hur det var. Och då är det så här att i geocaching-världen har jag sett att då är det så här, kan det stå så här team, och så heter det någonting, team, bla bla bla, team, team, team. Och då sa jag till mina elever att ni kan ju skapa team då. Så att så de har liksom skapat ett team. Så de är typ 4 i varje team. I ett team är de 3. Och så fick de hitta på egna namn. Sådär. Så de heter Team Isbjörn och Team Bananfluga. Och Team Stars och Team Smurfarna. Team Fel. Team Cash Äger. Och Team nummer 1. Så det har de valt helt själva. Så att där började vi. Så de har ju liksom gått in och fått registrera. Alltså jag har ju registrerat dem åt dem. Men alltså de är ju här själva så att säga. När de har varit ute och geocachat så går de in här och loggar sina besök. När de har varit ute då och skrivit i de här loggböckerna ute på plats. Så måste man ju också registrera det här. Så att det är ju liksom på riktigt. Sen är det inte alltid så himla lätt och sådär. Och alla älskar inte det. Men de flesta gillar verkligen det här.
Så att när de då hade skapat sina de här teamen så var det liksom bara att sen och sätta igång egentligen. Det här är våran blogg då som är med i webbstjärnan och det ser ni här borta. För där är webbstjärnans logga. I och med att jag då har bloggat tidigare och sett så mycket, alltså det hände så mycket spännande saker. Jag har en blogg som heter Detektiven Emil Lovin där vi har jobbat med litteratur och Anna Janssons barnböcker om Emil Wern. Så kände jag så att ja, men jag vill ha en blogg om det här också. Och lite om det här som vi pratade om i början då när Kristina pratade också att det här är ju eller nytt, men det är ganska nytt med geocaching i skolan. Och då kände jag så att vi kan ju berätta vad vi gör. Eller elever, jag skriver aldrig på den här. Jo, jag kan skriva någon enstaka, men det är ju eleverna som skriver. Men att de liksom skriver och berättar att nu har vi gjort det här, eller så här tyckte vi, eller vi lägger ut bilder och sådär. Så det är ju de som skriver blogginläggen hela tiden. Och då kände jag så här att jo, jag vill starta en blogg här också. Och det har varit ja, väldigt roligt, för att vi har ju fått liksom gensvar på den här bloggen. Och det är det som vi pratade om i början också, just det här att man synliggör skolarbetet. Folk kan liksom fråga mina elever om råd och hur tänker ni och lite sådär. Och då blir det återigen det här att deras skolarbete blir viktigt. Det är någon som bryr sig om. Förut satte vi upp alla grejerna på väggarna med fina planscher och vi skrev böcker och stoppade ner i en låda. Men när man webbpublicerar då helt plötsligt, då öppnas det upp. Det blir publikt. Vem som helst kan komma dit och titta. Vem som helst kan komma dit och kommentera och fråga och sådär. Och vi synliggör skolarbetet och när vi gör det så börjar jag liksom, det handlar också om den här lite dela med sig kulturen eller vad man ska säga som det ändå är när man är på nätet överhuvudtaget. Att ni kan se vad vi gör och sen kan ni ju liksom sno godbitarna därifrån och resten kan ni liksom strunta i och så gör ni på ert sätt. Att man liksom behöver inte uppfinna hjulet igen. Och också att man tycker jag... Och det har jag inte förstått förrän nu på senare tid. Att om jag går in och tittar på en klassblogg så får jag ju ett syn på den undervisningen också. Alltså jag lär mig väldigt mycket av att gå in på andras klassbloggar. Att se att jaha, de gör så där. Den där läraren tänkte så där. Ja, men så kan man göra. Har jag aldrig kommit på. Så att vi startade den här då. Och då har jag skrivit där uppe i hörnan just det här med, som jag upplever hos eleverna i alla fall, att nyfikenhet, engagemang, kreativitet, kommunikation, samarbete och aktivt lärande, det är geocaching. Och de här orden, de finns ju med i Lgr 11, vilket gör att geocaching till en del av elevernas lärande. Vi behöver ju inte alltid sitta i klassrummet för att vi ska lära oss saker. Och det tycker jag ändå verkar vara det som eleverna tycker bäst om, att vi får komma ut. Vi behöver inte vara liksom inomhus hela tiden. Och då är det så här att jag ska bara visa lite fort. När man är med i webbstjärnan som jag tycker är väldigt bra, det är det här att man har en omsida. Man talar om vem man är och där också nu ikväll kommer jag inte gå in så mycket, men vill man se lite mer djup i vad jag pratar om när det gäller läroplanerna så finns det den pedagogiska kopplingen här. Alltså, klickar man där så kommer det upp Lgr 11. Då kan man se precis med syfte och sådär hur jag har skrivit. Och det tycker jag också är bra att när man är med i webbstjärnan att man också måste kunna liksom koppla ihop det med de styrdokument vi har. Sen också så står det teamuppdrag. För jag ger dem lite olika uppdrag. Och sen så finns det team och cache där. Jag ska visa lite sen på slutet. För att de har gjort presentationer om sig själv. Så att här finns det väldigt mycket information om vad vi gör. Plus då också att de bloggar. Just nu bloggar vi inte så mycket för då vi har inte tid. Vi gör så spännande saker. Så att just nu är det lite torka på inläggssidan. Det här är Anki. Hon är lärare i Ystad. I en etta på Backaskolan. Hon skrev till oss 19 oktober. Och då hade jag aldrig varit i kontakt med Anki överhuvudtaget. Jag visste inte om att Anki fanns. Då skriver hon så här: hej lärare och alla elever, vilken härlig sida om geocaching. Nu har jag läst igenom allt ni skrivit hittills och det ska bli jätteintressant att få följa era team och era skatter. Jag jobbar i Netta som precis har börjat med en NO-blogg. Jag vet att ni har vunnit webbstjärnan. Vad tycker ni att vi ska tänka på när vi bloggar? Vad är det som gör en blogg läsvärd? Någonting vi ska undvika. Varma hälsningar från Anki Backaskolan i Ystad. Och sen är det så dumt egentligen här, för det är inte jag som skriver egentligen. Alltså, alla mina elever, så fort de skriver så står det så här Team Isbjörn eller sådär. Men vi gör så här ofta också att ibland så sitter, alltså jag är sekreterare och de får tala om. Så att det egentligen är inte jag som har skrivit, utan jag har skrivit men det är deras ord.
Och då skriver de så här, då är det alltså eleverna som svarar Anki här. Skriv en sån som ni tycker är roligt och som ni har gjort och som kan vara roligt för läsarna att läsa om. Om den ska vara läsvärd så tycker vi att det ska finnas med mycket information. Man ska inte skriva om sånt som inte hör till ämnet. Man ska ha med alla elevernas frågor och det är roligt om det finns bilder. Och det här tycker vi att ni ska undvika. Skriv inga fula ord, som svärord till exempel. Gör inte bilder svartvita för då blir inte så färgglada. Godkänt inte taskiga kommentarer. Ja, precis. För vi har fått en på detektiven Emil och vi. Så det är inget större problem. Om någon inte vill vara med på bild, se till att inte publicera den personen. Det här är lite roligt för att på något sätt så får jag, liksom, eller inte ett bevis, men här ser jag att mina elever har lärt sig väldigt mycket när vi har jobbat med Emil och vi. När man webbpublicerar blir det också automatiskt diskussioner om hur man publicerar. Ska man vara med på bild eller inte, upphovsrätt? Alltså det är jättemycket intressanta frågor. Bara den saken ska ni börja blogga med era elever. Det blir jättemycket intressanta frågor. Och den taskiga kommentaren vi fick på Emil Vi, den allra taskigaste och den endaste, den lät så här. Ni är inte så bra. Men de blev inte upprörda, men de tyckte vad då? Vad menar de med det? Och då blev det jättemycket intressanta diskussioner om det. Alltså hur skriver man och hur kommenterar man och hur uttrycker man sig på nätet? Alltså det är jättespännande. Men det som är roligt med de här bloggarna är just också det här att den här läraren vänder sig inte till mig. Hon vänder sig ju faktiskt till mina elever. För det är de som är experter. Och de får möjligheten att tala om att det här tycker vi är viktigt eller undvik det där. Och då spelar det ingen roll liksom vad bloggen egentligen innehåller, utan det är liksom bloggen som form. Det som är roligt med det här tycker jag att idag så har jag, Anki och jag, vi har en annan, eller jag har en blogg som Ankis elever är med på. Men det är en helt annan kväll. Men alltså det är roligt, det skapar ytor och möjlighet att träffa andra lärare fast vi inte träffas. Nu hade jag förmånen att träffa Anki i fredags, men innan dess hade vi aldrig träffat varandra. Så att det finns väldigt, väldigt mycket med det här med bloggen. Också det här med, som jag pratade om, att man synliggör skolarbetet. Nu är det så här att det här är rapport. Alla får inte rapport att komma till sin skola. Men jag ville ha den här bilden med. För det, alltså just det här att vi synliggör det här arbetet. Och helt plötsligt är det folk som är intresserade av vad vi gör. Vi har väldigt mycket tidningar ute hos oss och radio. Och sen hörde rapport av sig. Så här, jag fick ett mejl. Hej, kan vi få komma och göra ett reportage med er om geocaching? Ja, kan ni få göra. Och vi hade geocachat ändå. Men i och med att vi webbpublicerar, så får man liksom, då sprider man ut det. Man öppnar upp och fler får reda på vad man gör. Så det var jätteroligt. Rapport var med oss en hel dag. En hel dag ute i en fårhage som ungarna skriver. För det var bara massa fårskit där. Men, och det blev 3 minuter. Blev det. Mm. Så att det var jätteroligt. Så att det skapar väldigt mycket möjligheter. På den här omsidan också, när man är i webbstjärnan, så ska man ha ett syfte. Alltså varför ska man... Ja, syftet och vilka är mottagarna. Och det, har jag skrivit, och det här har jag skrivit. Det har nog inte eleverna skrivit så mycket, utan det har jag med skrivit. Syftet med denna webbsida är att berätta med hjälp av ord, bild och film hur vi i skolan arbetar med att kombinera teknik och pedagogik i vårt dagliga skolarbete. Vi visar också att vi med lätthet kan flytta ut vår undervisning från det fysiska klassrummet till stadsmiljö och eller natur, arbeta ämnesövergripande och ändå arbeta med vårt uppdrag utifrån Lgr 11. Och våra mottagare som jag tänkte då, det är lärare, elever, föräldrar, IT-människor, rektorer, fritidspedagoger, barnskötare, förskollärare och alla andra som arbetar med barn och ungdomar. Vi vänder oss även till alla som är nyfikna på vad geocaching innebär och hoppas att någon blir inspirerad av det vi gör. Vi tycker nämligen om att dela med oss. Så härma, gör likadant, gör annorlunda, gör precis tvärtom eller låna en idé eller två. För det är så vi utvecklas tillsammans. Och det tror jag är en stor styrka med det här att vi webbpublicerar. Alltså, jag kommer tjata om det. Men alltså att vi lär av varandra och liksom att ja, man tar liksom godbitarna och sen lämnar man liksom resten därhen. Sen är det så här, och nu, det här är inga roliga bilder att göra så här i ansiktet, men jag vill inte lägga ut hennes ansikte. Men jag tycker om den här bilden, för att det är så här, ja, men ni är bara ute i skogen och håller på med massa GPS-er och ni springer och håller på vid datorerna. Men det är inte riktigt bara så, utan mina elever sitter med papper och penna också. För att det är så att, och det har jag kommit på, för jag kastar mig in i saker och sen lär man sig av sina erfarenheter. Vi är ute kanske 2,5-3 timmar och det är på tok för kort tid. Vi hinner ju ingenting.
gör vi inte. För sen vill jag att mina elever ska blogga om det här när vi har varit ute. Vad har de gjort? Vad har de sett? Vad har de lärt sig? Och så där. Och då har jag gjort så där att när vi har liksom geocachat klart, när jag inser att oj, nu ska vi vara hemma i skolan och äta mat, då kommer vi inte hinna blogga. Då har de fått skrivit liksom ute på plats vad är det vi har gjort och vad har vi stött på idag och lite såna där grejer. Och då får de sitta där och skriva så att de kommer ihåg till nästa gång vi ska liksom jobba med det här när vi är i skolan, att vad var det som hände för en vecka sedan, det kommer man inte ihåg. Då har de liksom sina anteckningar med sig att ja, just det, det var ju där vi gjorde, eller det var det vi såg, eller det var det som hände och sådär. För de tycker verkligen det, att de, och det tycker jag också, alltså det går väldigt fort de här timmarna. Skulle jag göra det idag, då skulle jag hellre nästan vara ute en hel dag, alltså från början till slut, så att man gjorde allting på en gång, så att man liksom fick en början och ett slut, så att man liksom fick knyta ihop det. Men som sagt, jag lär mig så länge ja, vi håller på, så att säga. Här är en liten film, och den här filmen finns också på vår blogg. Det är Jessica, hon visar liksom hur det funkar att använda iPaden. Så Jessica, kan du visa hur det funkar när man använder iPaden när vi geocachar? Först så går man in här på geocaching. Och sen så här på hitta närliggande geocacher. Och sen så ska man hitta den som vi ska till. Vi ska till. Kommer ni ihåg vilken vi skulle till nu? Palatset. Vi ska till palatset och den är här. Klickar man på den. Och så klickar man på... När du visar bara vidare, vad får du för information här nu då? Man får hur svår den är att hitta. Det är 1,5 stjärna. Och terrängen för att komma till cachen är också 1,5 stjärna. Och så är den en liten mikro. Det står där. Mm. Och så vart den är... gömd, eller när den har blivit gömd och sånt. Och när den senaste som hittade den. Och nu kommer man in på en karta. Och då kan man ha kartan uppe, eller så kan man gå in på en kompass. Okej, vilken tycker du verkar bäst då? Jag tycker mest om kompassen. Mm. Vad har man för fördel också ni andra att använda kartan? Vad är det för bra att använda den? När man åker bil. Mm. Nu när vi står här då, har vi någon hjälp av att titta på kartan? Vi har hjälp med att titta vart vi ska och vilket håll vi ska. Det är lite lättare än kompassen. För om man står still då kan den peka åt vilket håll som helst, om man inte ska dit. Precis. Mm. Men vi kan visa i nästa film hur man gör när man kommer fram då. Mm. Bra, tack. Ja, för ursäkta, det var jag som inte fick in skärpan riktigt där. Men alltså, hon kan ju verkligen förklara och visa hur man använder den. Det är jättelätt att använda den där. Sen finns det också en annan film på bloggen där Adam visar hur man använder GPSen. Då visar han också lite. Den är lika suddig den. Så att, men jag vill liksom bara visa att det är lätt att göra det där. Vi har de här, den i mitten är min och de andra har vi på skolan. Och det som jag upptäckte också det här med GPS, det är ju också att inte bara använda den just till geocaching, utan jag har upptäckt det finns ju massa, det beror väl kanske på vilken GPS man har, men i de här GPS:erna kan man ju också, det finns en sån här funktion, man bara trycker in en knapp och så går det så här och så räknar den ut liksom hur stor area man har, alltså arean på det område som man har rört sig på. Alltså det finns ju alltså möjligheter också i de här moderna verktygen att använda då i matteundervisningen till exempel, eller mäta avstånd och mäta höjd, och det finns miniräknare i dem till exempel. Man tar ut kompassriktningar, avläsa kartor och hastighet och sådär. Och den här bilden, här, de springer och kollar hur fort man kan springa. Så de sätter på den där, så springer de. De bara, åh, nu springer jag 4 km i timmen och sådär. Så det finns ju massor med möjligheter i det här. Det här är då när vi är ute och geocachar. Som de upptäckte då, att kolla liksom. Så att, då hade inte jag haft en tanke på innan. Att liksom uppleva hur mycket är då 5 km i timmen eller... i förhållande till när man åker 90 km i bil. Så att det finns väldigt, väldigt mycket spännande grejer. Jag ska visa lite nu hur det går till då. För att som sagt, jag är inte så där så att jag talar om för mina elever att nu ska vi ut och geocacha i Visby eller i det här området. Utan varje team fick liksom i uppdrag att ni bestämmer helt själva vilka cacher som ni vill hitta. Ni vet att ni har ungefär 3 timmar på er.
Antingen får ni välja att ni åker långt, eller antingen, men man kan välja att åka väldigt långt bort och då kanske man bara kommer hinna hitta en. Eller så väljer man liksom ett område ganska nära och då hinner ni hitta flera. Så det här var helt upp till varje team att bestämma helt själv. Så de loggade in då på sitt konto där på geocaching.com och så fick de sitta och man kan knappa in så kan man se liksom hela Gotland. Ni ska få se det sen. Och så kan man liksom bara zooma in inom det området där man vill liksom leta och så ser man på kartan att här ligger det cacher. Och sen fick de skriva ner i sin bok då som de hade liksom, för varje cache har ett nummer. Och så fick de skriva ner alla de cachernas nummer som de liksom ville leta efter så att jag också kunde liksom börja planera att hur ska vi liksom lägga upp det här med logistiken eftersom det inte bara att kasta sig på en buss och sticka iväg. Så att det var helt, som sagt, var helt utifrån deras eget intresse. Och jag tycker det är viktigt att man inte, eller jag vill inte säga att nu åker vi hit, utan får de själva välja så blir de också mer nyfikna och engagerade att ja, men det här har vi liksom valt själva. Ungefär så här, eller ungefär så här ser en sån här beskrivning ut till en cache. Och då ser ni här uppe nu att här ser ni att ni ser inga koordinater där. För vi är inte inloggade. Men ni kan liksom se vad den heter. Ni kan se vem som har lagt ut den. Det här var det som Jessica berättade om på filmen egentligen. Man kan se hur svår den är. Ju fler stjärnor desto svårare. Man kan se vilken terräng. Man kan se en storlek. Alltså ju mindre plupp desto mindre. Man kan då titta på de här attributen som talar om då man kan parkera och att man kan komma åt den 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan. Man får lite information här om den här platsen. Och här nere då också så är det så att det är en ledtråd där nere. Men den är då kodad. Och då finns det här nere en nyckel där man kan liksom kolla då, A står för vad då och så där. Så då har jag gjort en större sån här som jag har med mig ute när vi är ute på plats. Om de då vill ha ledtråden, och det vill de oftast ha, så får de liksom sitta och koda av sådär. Och sen ja, då kan det ju bli så här under en sten till exempel. Då vet de att det är det de ska leta efter. Och där har jag skrivit i där uppe också. Det är ju här liksom det här med ämnena, alltså förankrat i läroplanen då till exempel. Att vi ska jobba med beskrivande och förklarande och instruerande texter och arbetsbeskrivningar och sådär. Nu har, och sen även då på engelska att man ska jobba med skriftliga instruktioner och beskrivningar. Nu har inte jag jobbat så mycket med engelska med mina elever för att vissa av de här är väldigt, alltså det blir väldigt svår engelska, men jag kan tänka mig om man kanske har äldre elever eller så där. Och i den här då, det här är alltså en avrättningsplats på Gotland, den sista alltså publika avrättningen som skedde där då. Och då, nu stod det faktiskt bara på engelska. Ofta så står det på svenska och engelska. För i och med att det här är ett världsomspännande nätverk så kommer ju folk från Tyskland eller från USA eller från Finland. Och då behöver de ju också kunna läsa de här beskrivningarna. Så att jag har gjort så att, jag har inte datan med mig, men jag har skrivit ut de här på A4 som jag stoppat ner i plastfickor. Så de har vi med oss så att jag vet att nu ska vi åka till de här 8 cacherna. Då har jag skrivit ut dem. Så att när vi kommer dit då läser vi om den här platsen, om det är något specifikt då. Och där är avrättningsplatsen, så att säga. Den finns på, och det här är också lite intressant, för den här platsen åker de förbi nästan, inte varje dag, men om de ska åka in till stan, då åker de förbi den här platsen. Och det är inte så många som liksom har stannat till där och gått in och kollat. Går man in i skogen där så finns det en stor plakat med då bild på den här sista mördaren som då, ja, han blev avrättad på den här platsen. Och då finns det en mer information på svenska. Och det som jag har tagit där då det är ju ifrån idrott och hälsa. Vi ska röra oss i olika fysiska sammanhang. Man ska planera, praktiskt genomföra och värdera idrott och fysiska aktiviteter utifrån olika synsätt på hälsa, rörelse och livsstil. Man ska genomföra och anpassa utevistelser och friluftsliv efter olika förhållanden och miljöer. Och man ska förebygga risker vid fysisk aktivitet. Vi har pratat ganska mycket om det här också, att innan vi sticker ut också så har vi som i skolan har vi som en plansch här där vi sätter upp en karta så att man vet ungefär vilket område som vi är ute och geocachar. Nu kommer det väl inte hända någonting, men jag tycker att det är viktigt att man lär eleverna också att är man ute och geocachar kan det ju kanske vara bra om man talar om faktiskt var man tar vägen någonstans. Om det, man kan ju faktiskt bryta benet eller någonting, så att man liksom bara har med sig det.
Så att vi sätter upp en karta. Jag har en karta för min bil var vi åker, och sen finns det en karta för min kollega då, var han åker någonstans. Så vet vi i alla fall att det är de här områdena vi rör oss vid om det är så att det händer någonting. Och då vet mina kollegor var vi, i alla fall på ett ungefär var vi är någonstans. Mm. Och där är cachen som de hittade då på den här avrättningsplatsen. Och det är väldigt mycket det här med samarbete. De är väldigt nyfikna, de är väldigt engagerade. Det är ju ingen som liksom ställer sig sådär liksom så här att nu kan ni leta, utan de vill ju liksom vara med och hitta den här cachen. Man vill ju liksom inte missa det tillfället så att säga. Och så här ser det ut då när man har loggat, när man kommer tillbaka till skolan då, eller om vi gör det vid ett annat tillfälle, då loggar man in på geocaching.com. Och då får man liksom hitta den här specifika cachen, och det ser ni där, så står det The Last Public Execution där då. Och då får man klicka i här uppe att man har hittat den. Man kan också klicka i att man inte hittar den, då står det Didn't Find It, för att ja, det är så ibland att man hittar dem inte. Sen fyller du i datum och så där. Sen tycker jag det här är så fint, för att jag har inte talat, jag talar aldrig om vad de ska skriva, men de skrev så här: vi fick samarbeta för att hitta cachen. För det är så ibland. Och jag märker det själv när jag är ute och geocachar. Det är ju mycket svårare att geocacha själv, för man liksom stirrar sig blind på något sätt, för man tror att det är det här jag ska hitta. Men så har man någon med sig som kanske tänker lite annorlunda, och helt plötsligt så har man hittat den där cachen. Så det är väldigt, väldigt mycket samarbete när de är ute. Och återigen det där som jag visade förut. De ska kunna använda modern teknik för kunskapssökande, kommunikation, skapande och lärande. För här skriver de ju faktiskt den här informationen som de skriver där. Den kommer ju till den här personen som har lagt ut den här cachen. Precis som jag berättade förut om mina pippe-cacher. Att så fort någon har loggat den så kommer ett mejl till mig. Så att jag ser att oj, nu är det någon som har hittat min, eller nu är det någon som inte har hittat den. För det är också väldigt bra att får jag in då att det kanske är så att 5 stycken inte har hittat någon av mina pippe-cacher, då får jag ju kanske gå dit och kolla om den faktiskt finns kvar. Det kan ju vara så att den är borta, till exempel. Men också det här att de faktiskt kommunicerar med riktiga människor. De skriver och har en mottagare. Det är inte bara att de ska skriva för att skrivande skull, för att vi ska skriva i skolan, utan då kan de faktiskt också skriva och göra ja, på riktigt. Det här är den här trackablen som jag pratade om innan. Den här som man tar från en cache och så stoppar man ner den i en annan cache, och på det sättet så reser den då. Och då ville de ha en smurf, och så har de då döpt den till The Eskelhem Smurf. För de hade då en tanke att den ska ut och resa i världen, och då tyckte de att då kunde den då kanske då heta någonting som inte var på svenska då. Och så får man då beställa en sån här bricka där det finns ett sånt här nummer då, så att man faktiskt kan hitta tillbaka till den här då och följa den här på resans väg. Då var det så att de blev 27 stycken, och alla fick då bestämma var de tyckte att den här skulle resa. Så det var ju precis från typ Nykvarn till Nairobi var det väl egentligen då. Men sen så tyckte de då tillsammans, för jag tar inte så många beslut, men de tyckte sen till slut att de skulle rösta fram ett visst antal destinationer i världen som den faktiskt skulle åka till då. Och nu kommer jag inte ihåg riktigt alla, men den ska åka till Belgien och till Rhodos, och den ska åka till Los Angeles, och ja, de har flera olika destinationer. Och det är det här jag tycker är lite piffigt då, att jobba med kartan, eller jobba alltså när jag tänker geografi. För att man kan följa den här, det här är alltså våran smurf som är ute och reser nu. Och då tänker jag så här, att då skulle man ju lika väl kunna jobba med alltså geografi, alltså om man nu ska jobba med kartor och så här. Och alltså, du kan ju se det precis hur den här reser. Jag har också haft en sån här fundering, att tänk vad häftigt det skulle vara och fundera på om man skulle gömma en cache i, inte vet jag, i Kenya. Alltså hur ser den miljön ut där, och hur skulle man kunna gömma en cache där i förhållande till att man ska gömma en cache i regnskogen? Hur ser den naturen ut där? Alltså det, ja, jag har massor med idéer. Jag har inte ens satt många i verket ännu, men alltså det finns så mycket möjligheter. Och här skulle man ju kunna diskutera då Norden eller Europa eller ja, vad som helst. Så att vi la ut våran, eller jag fuskade lite ska jag ju säga. Nu, jag har en brorsa som bor vid Arlanda, så att jag bad honom att lägga den vid Arlanda. För det finns något som heter trackable hotels, där man lägger ner bara sådana här trackables. Och då kan man liksom gå dit och så tar man någon. Då tyckte vi att vi var lite smarta sådär, att lägger vi den vid Arlanda, sa jag till mina barn, då kommer den liksom bara flyga ut i världen direkt. Och det ser ni att det gjorde den ju inte. Jag blev så irriterad på den här personen som tog den där, och så tog den med sig ner liksom till Malmö eller någonting.
eller om den var i Danmark först. Jag vet, det är lite svårt att se där. Jag blev jättebesviken och det blev mina elever också. Och sen då när de såg den här bilden så var de så här. Då kom de på sig. Men du sa de till mig. Men Marie, liksom, kan det vara så att den kommer tillbaka till Gotland? Ja, så det kan den ju göra. För det kan ju vara någon som tar den där utan att ha läst liksom på våran sida vad faktiskt den här liksom figuren ska resa någonstans. Så att vi får se. Däremot har jag följt då på den här Facebookgruppen som heter Geocaching with Children. Den kan ni gå med i om ni vill, så ska jag bara klicka att ni får gå med. Där är det en annan lärare. Hon har också skickat iväg en sån här. Och den är i Boston någonstans nu. Så att alltså det... Ja. Och då tänker jag också det här förut man skickade nallan, ni vet, så där, liksom, så här. Det här är ju liksom en lite mer modernare, men det är ju precis samma sak egentligen. Och på våran den här sidan då, om man går in på den här sidan, så står det ju också att ni kan kolla in på våran blogg och ni kan skriva där då, hade vi tänkt. Men det är ingen som har gjort det ännu, men det finns liksom länk tillbaka till våran blogg då. Så att det finns hur mycket möjligheter som helst med det här, ser jag. Så att, och där är också, jag har bara skrivit dit där ifrån läroplanen, kartan och dess uppbyggnad med färger, symboler och skala och topografiska och tematiska kartor. Så att, ja, det finns många möjligheter. Så här ser det ut om du går in på geocaching.com. Och då är det här ändå inte alla. Om ni ser på Gotland där, så där kanske det är 20 stycken. Men ju mer du zoomar in, desto fler blir de bara. Så på Gotland finns det 530-540 eller någonting. Och ni ser liksom, det finns ju, man kan geocacha var som helst. Det finns på Antarktis om det är någon som vill åka dit också. Mm. Och ungarna är så här, wow, kolla liksom, vad häftigt. Och sen just när man bara zoomar in så blir det bara fler, för det här tycker man, det här är ju hur mycket som helst. Och så bara blir det mer och mer, eller fler och fler och fler och fler och fler. Och det är det jag menar här också, att man liksom, det finns hur mycket som helst liksom att undervisa om egentligen. Och här kan ni, jag vet inte om ni ser det, att det är gröna och blå och gula. De gröna är de här vanliga där ni får koordinaterna direkt och så kan man gå direkt och, liksom och hitta dem. De gula kallas för multicache. Då är det oftast de här som jag visar, det här pettröret, att man hittar en och sen ska du kanske hitta några till innan du liksom hittar den slutliga. Och då hittar du bara en cache. Liksom. Det är inte att du hittar fyra utan du hittar en. Och de här blå, det är de här mystery, som den här semafor-grejen där du liksom måste kanske lösa ett problem eller en gåta är det oftast. Och många är jättekluriga. Men som sagt, de är jätteroliga. Och så här är det liksom bara sen att zooma ut så ser hela världen ut med geocacher. Och jag kommer inte ihåg vad det är, om det är 1 miljon geocachare eller om det är 1 miljon alltså cacher i hela världen. Så att... Och vad jag förstår, de som verkligen är riktigt intresserade av geocaching, de åker liksom till olika länder och så geocachar där. Det är liksom det. Och man upptäcker verkligen mycket, mycket grejer i och med att man kommer till de här häftiga och fantastiska platserna. Vi geocachade under hösten. Och det tog sin lilla tid eftersom varje team är ute, har varit ute vid två tillfällen. Och då tänkte jag så här, men det där gör vi då typ under 8 veckor och sen är vi klara. Men ni vet hur det är. Och sen är det någon sån här studiedag och sen är det någon, man ska åka bada och så där. Så det tog mycket, mycket längre tid än vad jag trodde att det skulle ta. Men sen var jag liksom lite intresserad så här, att är det här någonting att fortsätta med? Vill de inte? Eller vad tycker de och så där? Så vi skrev ett blogginlägg. Eller jag var sekreterare och de fick berätta. Och så här tyckte de, det här har varit bra, kul och roligt. Det var jättekul när det regnade och blåste så mycket. Och då måste jag bara berätta, för det var bara en rolig grej i sig. För jag var så här, ja, men ska vi geocacha nu, då får alla ställa upp att på med klä, alltså spöregnar eller om det är kallt eller varmt, vi sticker ut i vilket fall som helst. Ja, ja, och det var så där. Och så första dagen när vi skulle gå ut, du vet, det var så här, det spöregnade och blåste så här. Alltså det var verkligen storm och det var så här, det är inte sant. Jag har aldrig sett så mycket regn någon gång, tror jag. Men alla barn hade liksom kläder med sig och vi hade kläder med oss. Och då var det grejen att de här eleverna hade valt alla cache låg precis vid havet. Så det var liksom bara... Men du vet, när vi gick ut, vi gick så här, ni vet, när man går mot vinden. Det var helt sanslöst och det bara vräkte ner. Och jag har bra regnkläder, men när vi hade liksom hittat en geocache, eller en cache, så var jag lite så här... Tycker ni inte att vi ska åka tillbaka nu? Och de var bara så här, nej, liksom, vi ska fortsätta. Så det är, alltså bara det visar ju också att trots uruselt väder så var det så här, nej, men vi ska fortsätta. Men hos mig liksom, där regnade det in överallt. Och vi fortsatte. Det var inget gnäll, ingenting, utan de var bara
Varje cache skulle liksom hittas. Och det är den bilden som är längst ner där. Jag brukar aldrig ta bilder direkt så där på barnen. Så det var den då. Det var jättekul när det regnade och blåste så mycket då när det var storm. De tyckte då självklart att det var roligt att vara med på TV. Vi tyckte det var roligt när vi hittade en trackable. Och då var det en silverfärgad lite sån här Ferrari då som de hade hittat. Vi tyckte det var så spännande att leta efter cacherna. Vi tyckte det var roligt att vara ute i friska luften och röra sig på skoltid. Vi tyckte det var så roligt att vi gick vilse, för det var någon som gick vilse. Och det var med min kollega, och det förstår jag inte när man har en GPS, men de gick vilse i alla fall. Och då kunde man i alla fall lära sig det, att även om man går vilse med en GPS så hittar man ju tillbaka. Vi tyckte det var roligt när vi skulle hoppa över bäcken, för vi kom till någon sån här det var jättebred bäck, eller vi hoppade i bäcken och sådär. Så det var lite kul. Det här tyckte vi var lite mindre bra eller tråkigt. När vi var geocachade andra gången, då blåste det jättemycket, så det var ju inte alla som tyckte att det var jätteroligt. Vi trampade i koskit. När vi var ute första gången fick vi gå i en fårhage och fick trampa i sjukt mycket fårskit. Det var då när hon ifrån Rapport var där, så det var lite roligt. Vi hittade inte en cache när vi var ute andra gången, och jag förstår det, för det är inte så kul när liksom man har laddat den där och man ska ut och hitta de här geocacherna och så hittar man inte någon. Nu som tur var hade det här gänget, jag tror de hittade 7 av 9 eller någonting, men det är inget kul när och den var borta, den fanns inte, för det kunde vi sen se när vi gick in och loggade att det var flera som inte hade hittat den här. Ingenting var trist, och att vi inte hittade den sista cachen. Och då frågar jag också så här, om vi skulle fortsätta göra den här fler gånger, är det något speciellt som ni skulle vilja ändra på? Ja, och det här tycker jag märker på dem, nu vill de utmana sig själv lite, nu vet de vad det här handlar om. Vi skulle vilja åka lite längre bort från skolan. Vi vill klättra i berg. Vi vill klättra i träd. Vi vill ha lite svårare terräng. För nu var det så där bara att gå fram till en sten eller titta i en buske. Eller det var liksom inga som var riktigt så där jättesvåra. Vi vill vara ute och geocacha längre tid än hel dag. Vi vill hitta en cache på Gotland som är ett helt utedass. Och den har jag hittat. Tycker jag är jätteroligt. Och det vet de om. Vi vill hitta cachen som finns på Sopberget. Och det tycker jag är så roligt. Vi har ett sopberg på Gotland, och just nu jobbar vi med den här Emil Wern-bloggen, och då har vi läst Anna Janssons bok som heter Förbjudna sopor. Och då är det så roligt, då kan vi kombinera det arbetet med geocaching, för att det finns uppe på sopberget högst upp finns det en cache. Så då kan vi liksom slå två flugor i en smäll. Så det tror jag att vi ska göra som någon sån här lite grande finale på den här terminen. Ja, och så var jag ju lite nyfiken på om de tyckte att de hade lärt sig någonting när vi var ute. Ja, vi har lärt oss hur man använder en GPS och en iPad. Vi har lärt oss hur man använder en GPS. Vi har lärt oss allting om geocaching med det vi har hållit på med. Vi har lärt oss vad geocaching är överhuvudtaget. Vi har lärt oss att allt kan vara roligt om man bara anstränger sig. Vi har lärt oss mer om allemansrätten. Till exempel att man inte får åka moped och motorcykel i skogen. Det finns en flik också på våran blogg där man kan gå in till, alltså det ligger jättebra information, både en film och liksom en PDF om allemansrätten. Så att om det är någon som jobbar med det så finns det den. Så det, ja, de lär sig väldigt mycket olika saker. Jag tror att de ska lära sig någonting som, ja, de kanske gör det. Men de hittar liksom andra bitar i det här som inte jag har tänkt på. Det som också som de tar upp och som jag tycker är intressant är just det här att man liksom kombinerar det här arbetet att jobba inomhus med digitalt, för de sitter vid datorerna för att få information och kunna ladda ner koordinater, och de sitter där när de ska blogga eller sådär. Men man kombinerar också det med att vara ute och också använda modern teknik faktiskt. Och att de liksom, det ena, alltså det kompletterar ju varandra, och som sagt, vad de tycker att det är roligt det här att få lämna skolan faktiskt och göra saker ute. Sen är det viktigt för mig också att lyfta upp, ja, vad det är vi gör. Mm? Ja, förlåt. Hur gamla mina elever är. Det är en 4-5-6a. Så de är mellan 10 och 12 då. Mm? Så det är en ganska lika åldrar i alla årskurser då. Mm? Så att, och det är fantastiskt att ha möjligheten att få vara på sådana här platser och vara ute i naturen tillsammans med eleverna. För det blir mycket tankar och funderingar kring det här med att, ja, vad som gäller och sådär. Och just nu då när det var vinter, då tänkte jag så här, det är lite svårt att geocache, eller det går att geocache när det är vinter, men det är många som man inte hittar om de ligger på marken och sådär. Och då funderade jag på att vad skulle man kunna göra då? Och då hade jag varit ute på YouTube och sett, söker man typ på creative cache eller någonting, så då hittar man mycket från USA där folk har hittat de mest fantastiska kreativa cacherna.
ja, bara en sån sak att det är någon som har gjort som ett rör och sen har de borrat massa hål i så här. Och sen längst ner i det här långa röret så ligger en sån här liten cache. Men för att få upp det där så måste du liksom hälla i vatten i den här för att den där ska liksom åka upp. Men plus då att det är hål i den blir det liksom, det blir lite knepigt. Och då tänkte jag så här att inte bara det att vi ska liksom använda oss av det här geocaching.com, utan då tänkte jag att mina elever skulle kunna vara med och medverka och göra egna såna här fiffiga cacher, tänkte jag då. Och som sagt, jag kastar mig in i saker som jag inte riktigt har tänkt igenom ibland, känner. Just nu är vi uppe i det här tillverkningen av de här fiffiga cacherna och det är rätt intressant, kan jag säga. De är väldigt kreativa, mina elever. Och då om man går på bloggen här uppe vid teamuppdrag så finns det, alltså allt vårt arbete ligger där egentligen. Och uppdrag 5 då är att hitta på en fiffig cache. Då har jag skrivit där, ditt team ska nu börja planera för att skapa en egen cache. Det ska vara en klurig eller finurlig cache. Du har ju sett en hel del YouTube-klipp, vi har tittat tillsammans i klassen då. Så ni har säkert fått en massa idéer om hur den skulle kunna se ut. Och ni måste också tänka till så att ni kan genomföra att bygga just den här cachen som ni vill då. Och sen är det en massa saker som man ska tänka till då när man ska göra det här. Och så längst ner så står det att de ska rita upp en skiss. Och där får man in det här med skala också. Liksom att de får rita den i 1:1 och de har gjort 1:2 och 2:1 och lite sådana här saker. Så det där håller vi på med just nu. Nu är det jag som har kursiverat det här, men det är från skolans värdegrunduppdrag. För det var så här att det var en man på Facebook som sa till mig så att ja, men då håller ni ju på med det här, nu ska jag säga svåra ordet, entreprenöriellt lärande. Jaha, sa jag. Jaha, tycker du, sa jag. Jaha, men tyckte, jaha, tänkte jag, ja, det kanske jag gör. Alltså, jag har inte tänkt på det. Och då gick jag återigen och tittade i läroplanen. Då står det ju så här att skolan ska stimulera elevernas kreativitet. Det där skulle jag också ha kursiverat. Ja, nyfikenhet och självförtroende samt vilja till att pröva egna idéer och lösa problem. Eleverna ska få möjlighet att ta initiativ och ansvar samt utveckla sin förmåga att arbeta såväl självständigt som tillsammans med andra. Skolan ska därigenom bidra till att eleverna utvecklar ett förhållningssätt som främjar entreprenörskap. Och han hade nog en poäng, den här mannen som sa det till mig på Facebook, men jag har inte tänkt på det riktigt så egentligen. Men det här passar väldigt bra in på det här nu när de håller på att skapa framförallt de här fiffiga cacherna. Det kanske det gör på det andra också, men de är väldigt kreativa, de är nyfikna och väldigt mycket det här med samarbete. Det är inte bara när vi är ute och geocachar, utan det är, framförallt är det nu när de ska hitta på de här finurliga cacherna. För de är 4 stycken som ska komma överens om en sak. Eller det ska bli en sak. Och det är inte helt lätt, kan jag tala om. De blir osams. Men de löser det där och de snackar ihop sig och de har idéer om hur de ska lösa det där. Så att jag tror att det kommer bli bra. Här ska ni bara få se en av teamen när de sitter och tittar på ett sånt här YouTube-klipp. Jag vet inte om ni kommer se så mycket om YouTube-klippen, men jag vill bara visa hur det var när vi... Det är ett tittskåp som man öppnar så det ser ut som ett litet utedass. Var så här, liksom själva utedasset var som en sån här liten filmburk och så tänker ni locket liksom. Där har de satt på en, som en liten plupp, så när man liksom lyfter på locket egentligen på dasset så kom liksom hela cachen upp då liksom, så. Så de satt liksom och tittade väldigt mycket på de här filmerna då innan de liksom skulle sätta igång och göra sina egna. Nu får inte jag har frågat dem idag, jag fick visa bilder men jag vill inte göra det för de har så mycket bra idéer och så tänkte jag så kanske det är någon geocachare som sitter och tittar på det här, då ser ju de vad de har gjort för fiffiga saker. Men de har, så jag har bara fotograferat väldigt, jag har bara sett lite grann här. De har jättemycket idéer och det är allt från jättesmå till jättestora cacher. Och en del ska grävas ner och en del ska hängas upp. Och, alltså det är jättespännande.
Och då är jag också lite så här att, och ibland är jag så här att nej, det där kommer ju liksom aldrig funka. Men så tänkte jag så här, ja men de får väl göra det. Och sen får man liksom i de här beskrivningarna berätta att det är elever som har gjort det här. Och så får man hoppas att alla geocachare har överseende med det här. För det blir mycket diskussioner om så här, för de har mycket idéer att ja, men vi ska göra si eller så. Då måste man ju prata med dem att tänk på att det ska ligga ute året runt. Det får inte komma in fukt. Alltså det är jättemycket sådana här saker och de ska klistra på saker. Idag satt de och klistrade på saker med sådana, ni vet, limstift. Och då var jag så här lite så här stopp. Jag tror inte att det där kommer funka. Jag tror inte de där grejerna kommer sitta kvar sen. Liksom. Ja, okej. Okay. Mm, ja. Så att, det ska bli jättespännande att se vad det blir och om det blir någonting och att vi liksom håller tidsramen. För det är inte helt enkelt det här att lägga ut cache. Det är inte bara att lägga ut en cache utan det ska då godkännas ifrån det här stora nätverket. Och man får inte lägga det närmare 161 meter till en annan cache. Så det är mycket saker. Det ska göras beskrivningar och det ska hittas på namn. Och, ja. Det kan jag avslöja att en av cacherna ska heta Ingen reklam, tack. Så kan ni fundera på vad det ska bli för cache. Men här ser ni också att det är inte bara att vi är ute i skogen och springer omkring och geocachar, utan nu är det ju det här att vi jobbar, alltså de gör ju ritningar nu och man jobbar med skala och hela den här biten, så här kommer ju matten in till exempel då. Det här ska bli någonting och sen får ni fundera på vad ni tror att det ska bli. Där har de byggt en liten en liten modell till det de ska göra. För att de skulle få, liksom, få en uppfattning om hur stor den skulle bli och lite sådär. Så ni ser, det är papper och pennor och de bygger och grejer. Här är också någonting. Jag har fotat medvetet för att ni inte ska göra det här. Men det är någonting där uppe som ska vara i. Ja. Det här ska bli väldigt spännande att se vad det ska bli. De har väldigt mycket kreativa idéer. Sen har jag också bara tagit in så där ibland när inte alla har någonting att göra. Att, i och med att jag har egna cacher så blir det så där att efter ett tag blir de här loggremserna fulla. Och jag har ganska många som är små och de är så här pyttesmå så man får byta dem ganska ofta. Och då står ju alla de här nicknamen på, allt vad de nu kan heta, de som har varit och loggat mina de här pippi-cacherna. Och då har jag samlat alla de här gamla loggremserna liksom i en påse. Och sen har jag tagit med mig dem till skolan, för det står en massa spännande namn. Folk heter jättemycket spännande saker. Och då tänkte jag så här, då kan man ju liksom lika väl som att göra en karaktärsbeskrivning om vem som helst. Så fick de välja då en av de här, ni ser, där är en loggremsa. Och det blev oftast väldigt smått skrivet, så det var liksom till att plocka fram luppen och sen så får de liksom kolla. Så har de hittat till slut någon då. Och där ser ni, där vi har förmånen att vara med i ett iPad eller såna surfplatteprojekt, så nu har vi iPads då, så ni ser ju där har de ju liksom bloggen uppe för att läsa vad är det här uppdraget går ut på, och så letar då hon Nora här efter någon schysst, och så skulle jag försöka fotografera det, det gick inte så bra, men ni ser ju på hennes tumme där liksom hur liten den här loggremsan är. För jag har gömt en som är den här svarta jag visar i början, som är bara en sån liten magnetisk. Den är jättepytty. Den sitter i Visby någonstans. Så att här också att liksom kunna ta in geocachingen på alla möjliga sätt. Det finns säkert tusen fler sätt än det jag har kommit på. Och här då också det här med att de skulle rita sin den här figuren, som de karaktären som de skriver om. Att man också liksom får in, jag menar, det är vanligt skolarbete. Är det. Det är inget konstigt med det. Just det. Jag tänkte bara att jag skulle visa lite på. Är jag på min? Ja, nu är jag på bloggen på riktigt. Det jag pratade om förut är ju så här att då går man ner så här till exempel och klickar här. Här har jag ju skrivit mycket mer utförligt om alla ämnen om man nu är intresserad. Jag tänker inte läsa och så, men alltså här finns ju allting mycket mycket mer. Här är också vad vi gör med upphovsrätt och källor. Det är också bra att vara med i webbstjärnan, för då blir det också sådana diskussioner när man faktiskt webbpublicerar. Alltså hur gör man? Kan man använda upphovsrättsskyddat material eller kan man låna under Creative Commons-licenser? Alltså det blir väldigt mycket intressanta frågor. Jag har lärt mig jättemycket. Jag kunde ingenting om det här när jag började blogga. Jag hade ingen aning om vad som gällde varken åt det ena eller andra hållet. Eller ja, jag visste väl kanske att man inte får använda upphovsrättsskyddat material så, men jag har lärt mig väldigt mycket och det använder vi liksom i vårt arbete. Det kan jag visa här. Här är det så att ett av teamuppdragen, jag tror att det var det första. Just det.
Ni ska göra en presentation om, av ert team. Det var liksom det som var det första uppdraget. Och går man då in här på alla de här, så vi kan ta smurfarna. Då har de en kort presentation. Och sen hade de som uppgift att, eftersom vi jobbar med det här med Creative Commons-licenser, alltså att man får, man kan låna bilder där upphovsrättsmännen har gett sitt tillstånd att vi får låna bilder om vi talar om vem det är som har gjort det och under vilka licenser det är licenserat. Det har vi jobbat med både i Emil och, detektiven Emil och vi och här. För då vill jag vill liksom ha in det när jag jobbar, eller när vi jobbar det. Så att de har skrivit så här. De skulle berätta också varför de hade valt just det här teamnamnet. Vi valde smurfarna för att de är bra på att leta efter saker. De är blå, coola och gulliga. Och sen har de då liksom lagt in en bild där. Sen, nu, visst, bananfluga, det tyckte jag var spännande. Jag tänkte, vad ska de hitta för bild då? Tänkte jag. Men de är ju kreativa barn, ser ni. De hittar en så. Ja. För grejen var ju att det var inte bara att gå ut och hitta en bild på en bananfluga. Då kanske de hittar en som var upphovsrättsskyddad och då får de inte använda den. Utan de var tvungna att liksom hitta. Och då är det så att om man jämför det här så har de kommit lite olika långt. Den förra bilden, det visade inte jag, men då var det länkar under här som man kan klicka. Och då hade man kommit till Flickr där de här bilderna låg direkt. Men de här eleverna vet att man ska tala om vem som har gjort dem och vilka licenser det är. Men de har liksom inte riktigt kommit så långt att de har länkat och så, men de har fattat det. Och sen har de liksom en presentation och så. Här då finns det text om film, alltså om allmänsrätten. Här är de här filmerna som ni såg om iPaden och om GPSen. Sen har de satt de här om dagen nu och gjorde en ordlista, för det är mycket konstiga ord i geocaching. Och då frågade jag dem så här, kan inte ni, för jag tänkte så här, jag vill inte skriva helst, att kan inte ni skriva de här orden då? Ja. Och de fick välja orden själva, så det är inte jag som har valt orden. Och så skrev de så där. Och jag hade inte tänkt på det här med bilder. Men då sa de till mig, så här, Maria, men vi vill lägga in bilder. Och då gjorde de det. Och då vet de att de kan hämta bilder liksom, som ligger under det här med Creative Commons. Då. Men det är inte så att de exakt vet. De behöver lite hjälp av mig, för det är inte helt enkelt. Det är mycket klickandet fram och tillbaka och kopiera och sådär. Men de, ja. Så att de har liksom gjort det så trackable först då, och sen kommer en bild på en trackable och sen om geocaching så kommer en bild där. Här är någon som inte har lagt in bilder men ändå har liksom berättat om olika konstiga geocaching-ord. Och här är det om geocoin då. Så att och sen här just det, innan vi letar, där kan ni också om ni vill gå in och titta så här i efterhand. Det här har jag lagt upp precis liksom hur vi gör, hur det funkar liksom när man går in på det här geocaching.com och jag har lagt in skärmdumpar och precis hur det, liksom, hur det går till för en hel procedur. Ja, här ser man en del av Gotland liksom lite närmare och då ser man alla de här cacherna och sådär. Och här, just det, här har vi också den här sidan med vår egen trackable då. Då har vi, de skriver på svenska och engelska. Och sen har vi länkat då, hit. Så att klickar man på den där. Jag har inte tittat hur det ser ut. Ja, just det. Då kommer man till den här Eskelhem Smurf-sidan på geocaching.com. Och där står det ju då. Den ska till Los Angeles, USA, Kina, Kanarieöarna, Rhodos och Belgien. För de tyckte den skulle till Belgien eftersom det är en smurf. Smurfarna kommer från Belgien. Så det var därför den liksom skulle till Belgien då. Och sen är väl bilden här nere också då. Så att de är lite besvikna att inte den har rest så himla mycket faktiskt. Vi startade den i höstas. Nej, du menar den här? Ja, förlåt. Det var precis strax innan, kanske i början på december. Ja, så den har liksom inte kommit så långt ännu och det är inte så lång tid heller. Men det var ju min plan som gick i stöpet där när jag trodde att den skulle liksom åka till Arlanda och bara flyga iväg liksom i sådär. Nej, men som sagt var, så att nu ska vi se. Nej. Trodde att jag skulle komma tillbaka dit, men det gjorde jag inte. Här är den här vad heter det, gruppen som jag startade på Facebook. Jag bara tänkte att lika väl som vi vuxna möts på Facebook, eller nu är det inte barn som är här, men alltså just att några som jobbar med geocaching med barn eller även andra människor som jobbar med geocaching liksom samlas här och
ja, vad är det där, 152 medlemmar. Så att det är inte sådär jättemycket fart, men alltså det är folk som berättar lite om vad man har gjort. Jag kan lägga in något blogginlägg ibland eller länk till våran, vad heter det, geocaching i skolan och lite sådär. Så att man ändå har liksom ett forum för att prata lite och mycket frågor så här, hur har ni gjort och hur gör man här eller nu har vi gjort det här. Och, ja, det, så det är lite intressant tycker jag. Och som sagt, vad ni ser där på sidan, där det finns Geocaching Women och Geocaching Sverige också. Så det finns många olika sådana här forum så att säga. Just det. Idag så frågade jag mina elever om de kanske skulle kunna tänka sig att alltså, berätta för er det här med geocaching, vad de tyckte. Jag bara frågade så här, är det några som skulle kunna tänka, jag sa det, ikväll ska jag träffa massa lärare eller förskollärare som är intresserade av det här med geocaching. Skulle några kunna tänka sig att berätta vad ni tycker om det här? Ja, oh, det var några, inte allihopa, utan några stycken. Så då blev det så här att de fick med sig min iPad och så fick de sitta i lärarrummet. Det blev lite så här, ni vet, som Robinson när man går in så här, vi pratar lite så där. Så att de fick sitta där helt själva och jag var inte alls med och så där. Så spelade de in varsin liten snutt och sen när det här var klart så var det några andra elever som frågade, kan ni tänka er liksom att klippa ihop det här i iPaden till en liten film ikväll så kan jag ladda upp den på YouTube. Ja, men det var, och det var några andra elever då som var intresserade av att klippa ihop filmen. Så det här är liksom verkligen ett samarbete. Så ni ska få höra lite nu, några av mina elever. Det är några elever som inte vill vara med på bild, men det märker ni hur de har löst det. Geocaching är jätteroligt för att man får vara ute i naturen och hitta cacher och man får hitta så många häftiga cacher. Så jag älskar geocaching. Jag tycker geocaching är ganska jobbigt eftersom jag är ganska lat. Men det är ju roligt när man har kommit igång. Jag tycker det är ganska kul med geocaching för man får ut och röra på sig och hitta cacher. Det är ungefär som gympa, så jag tycker det är ganska kul. Så jag, om jag ska vara helt ärlig tycker jag det är så tråkigt med geocaching. Jag tycker egentligen inte att det har någonting med skolan att göra. Förutom det att vi rör på oss och är ute som idrott och ungefär ibland. Jag gillar geocaching för det är kul och man får vara ute i naturen och få en tråd. Jag tycker geocaching är bra för att vi är ute ganska mycket i naturen. Det är kul. Hej, jag heter Rickard och jag tycker att geocaching är bra för att man får lära sig saker och hur man använder en GPS. Hej, jag tycker det är roligt med geocaching för att man kommer närmare naturen och att man, en del kan vara väldigt kluriga och då måste man tänka också. Hey, jag tycker geocaching är jättekul och spännande. Jag gillar att man ska leta efter cacher och så. Det är ju som att leta efter en skatt. Efter en skatt. Hejdå. Hejdå. Ja, jag tror inte att jag ska säga så mycket mer utan jag tror att den där filmen får avsluta det. I alla fall det som jag ska berätta. Och som sagt, jag finns på Twitter och jag finns på min blogg och sådär. Ni får jättegärna höra av er och fråga. Och jag finns ju kvar här också om det sen är någon som vill ställa frågor. Men det kanske skulle vara någon liten frågestund. Jag tänkte bara fråga, hur ofta du pratar med, det var två gånger per termin, men jag tänkte nu på... Du tänker liksom varje vecka eller så? Ja, hur ofta har du valt att... I höstas då när vi var ute och geocachade, då stack vi ut, man kan säga en förmiddag, vi stack kanske vid 9:30 så, var vi, så trodde vi att vi skulle vara tillbaka vid 11, men vi kom där vid 11:30 någonstans. Så att, då var vi ute typ 2-3 timmar. Nu när de håller på med de här fiffiga cacherna så är det typ kanske en timme eller så. Så det är alldeles för lite tid egentligen. Kan jag känner också, sen jobbar jag så, jag har bara vissa ämnen så jag har liksom inte en hel klass. Det hade varit... Alltså enklare om jag hade liksom haft hela klassen hela tiden, men jag jobbar inte så. Men man märker det på eleverna också. De, framförallt när vi är ute i geocache så skulle de ju vilja vara ute längre som de sa här en hel dag. Och det tror jag också att skulle jag göra om det här så skulle jag hellre satsa att vara ute en hel dag. Så man liksom fick verkligen göra så alltså att de liksom hann med allting. För det blir lite stressigt. Okej, okay, tack. Mm, tack. Mm.
Jag tänkte fråga varför du väljer att vara sekreterare och inte barnen som skriver och håller möten eller vara sekreterare? Det gör vi väldigt olika. Ibland är jag sekreterare. Ofta så skriver de helt själv. Men ibland kan jag tycka också att det är viktigt att de får höra, alltså, att man får höra vad alla, eftersom eleverna säger till mig så får alla andra höra vad de också säger. Så det är liksom lite olika varianter jag gör då. Mm. Fler frågor? Jag vet inte, du kanske berättade varifrån kommer idén egentligen? Var geocaching började, menar du? Det var, alltså, om jag är lite osäker, men det började i USA för kanske typ 10 år sedan. Och det har någonting med, alltså, jag är inte så där jätteinsatt, men alltså, de släppte alltså, så att man kom åt satelliter. Alltså, det hade någonting med satelliterna att göra, så 10 år har det funnits. Så där började. Så att den allra första cachen finns i USA. Mm. Det har ju kommit in ett par frågor från chatten också. Mm. Och frågan, vilket verktyg är enklast och billigast att använda? Då är det ju egentligen, alltså telefonen är ju egentligen den som är billigast, för då köper du en app som kostar typ en 60 kronor. Men det handlar ju också om att man ska ha en bra uppkoppling. Där jag är då på Gotland ibland, om man är mitt på Gotland så är det inte alltid det mest ultimata så. Så att ur en prisvariant så är det ju bra att använda smartphone eller då kanske en iPad om man har tillgång till det. Men jag tycker ju ändå att GPSen är den allra bästa. För den liksom funkar i alla lägen. Så var det en fråga till. Hur funkar det på vintern då med geocaching? Ja, men då tror jag nog att det är lite ebb då, tror jag. Alltså så är det för mig själv också. Jag geocachar inte alls lika mycket nu. Det gör jag ju inte. Att man liksom... Men det går ju. Och jag visade på där det fanns de här attributen, det var små svarta rutor. Alltså där finns det markerat om man kan komma åt dem även när det är snö, så att säga. Så att det går ju kanske hela året runt. Men vi gör ju inte det nu. Jag valde ju också då att göra de här fiffiga cacherna med eleverna nu när det liksom var vinter. Då. Mm. Några fler frågor? Ska vi säga tack så jättemycket, Marie, för att du kom och för att du har bidragit och berättat om ditt arbete. Tack så jättemycket. Mm, tack. Tack. Ja, då säger vi tack så jättemycket.